från början då? Mm. Ja. Det viktigaste de kan är. Lägger på det så låter det verka kanske 5 minuter och så går vi tillbaka och så bearbetar lite. När det är riktigt smutsigt så är det där man kan få ta till. Sen håller man efter och inte släpper ner det så det blir så här smutsigt och då räcker det inte med den frejan. Bäst var ju Achilles med rodde där. Sen är det ju de här limresterna som sitter kvar. Men det har jag en produkt som heter Fläck och limborttagare. 1 på 2, 1 på 3 räcker i spänning för att få ett bra resultat. Jag känner mig vanligt allt mer. Ja, precis. Ja. Men då släpps det betydligt bättre nu än vad du gjorde när du körde. Jo då, Ja. kan man nog säga. Ja, det är bra det. Ja.